så i vilket fall som helst så Tore Gustafsson, jag bodde i Sverige länge, tävlade för Mölndals AIK, började kanske slägga som 15-åring och sysslade med typ allting innan. Tävlar, vi hade Kalanka-mästerskap på den tiden, det var ju som ungdoms-SM i princip då. Jag tävlade mångkamp, höjd, stav, stöttkula, kastade diskus, sprang 1000 meter, 208 på 800. Jag sysslade med nästa, hoppade 1,80 höjd som 14-åring. Mångkamp, jag blev faktiskt rekryterad i Blomman här en gång i tiden till uppföljningen i mångkamp. Men när jag var 15 år så hade vi ungdoms-DM i Göteborg, så första gången jag tävlade slägga och jag tror jag gjorde 30 meter första gången, och sen så började jag träna med Björn, kom ihåg Keijo Hiltonen, var en finsk kille som flyttade till Sverige, bodde i Sverige, han hade en pers på 58 meter. Jag tror de vann SM, för Björn hade redan lagt av och Sune hade lagt av. Så det var ju SM-guld på 60 meter ungefär när vi började kasta. Så vi hade inte så många att titta på, så började kasta slägga. Och sen så kom Heike Lindros, kom in från Västerås, för han hade ett gäng ungdomar där, som Kjell Bystedt och Torbjörn Pettersson, Håkan Åberg, Torbjörn Hall, det var ju många. Och sen så började vi träna tillsammans som 16. Kjell var 17, 18 och du var, du var 16 när du började något där. 16 när jag började slägga på sig. Så i princip så började vi släggkastning i Sverige. Jag snackade med Kent och Henrik när vi körde hit. Och det var ju, jag tror det var 1977. När Cedric kom hit, eller 78 på våren eller något där. Var det EMA 78 någonstans? Ja, det var 78. Han kom hit i april. Och då hade jag precis kastat slägga kanske i 6 månader. Och vi åkte ner till Malmö. Vi åkte ner till Malmö. Han hade sin klinik där nere med Bondarchuk. Och jag kommer ihåg, det var ju många som hade kastat slägga länge då, svenskarna. Men de som var bäst, de gjorde sig 57-58 meter. Och de var 25-30 år gamla och Cedric kastade och så kastade alla vi då. Och sen så skulle Cedric skulle köra skivståndsträning, så alla ville kolla vad det var, måste vara någon speciell skivstånd. Och man körde för han kastade så långt. Så Bondarchuk och så var det ju Herman Butz var ju förbundskapten då, han var ju väldigt intresserad av kast. Framförallt slägga, men alla andra de följde med Cedric till skivståndslokalen, Baltiska hallen. Men Bondarchuk pekade på mig och sa han, the little boy, he stayed. Så jag var den som fick snart kvar, så sa han då till Herman efteråt, så sa han, these other boys, no good. Varför de var alldeles för gamla? De var redan 20 år, eller 25 år, och kanske 57 meter då. Så sa han, this little boy is okay. Så Herman, först han sa, jag måste åka hem och käka mammas köttbullar, sa jag. Så det var min första liksom, inbjudan när det gäller släggkastning. Och sen så kom jag upp och tränade mycket i Västerås med Kjell och Heike. Det var ju i princip när det började i Sverige med släggen. Innan dess hade vi ju ingenting i princip. Så jag och Kjell, vi tog ju svenska rekordet över 70 meter och sen upp till 80 meter. Så vi gjorde 10 meter på hur många år? När satte du först svensk rekord? 1981. Nej, 82. Ja. Men om man säger på SM från 1981 till 1997 vann du BK. Ja. Det var ingen annan som vann från 81 till 96. Så vi var ju i princip vi då som. Så det förändras ju helt då. En anledning var ju i princip att vi lärde oss lite grann av vad de sysslar med i Sovjet. Och sen åkte vi till USA och tränade. Så jag åkte dit 81 och i princip har inte kommit hem sen dess då. Så jag slutade kasta 96 OS. Och sen, jag hade ingenting med slägga att göra för en kompis. De här ringde
För han ville komma och träna i USA med mig. Då var Tibor Gecek från Ungern. Så han bodde hemma hos mig, så tränade vi ihop. Eller jag hjälpte honom med hans träning 98, 99 och så 2000. Och sen när han slutade så jag åkte till VM 2001 och tittade. Och då träffade jag, Koji var där första gången. Vi snackade lite grann 95, han var i Sverige på VM. Men jag snackade inte något speciellt med honom. Och sen i princip hade jag ingenting med släga att göra förrän han ringde mig på hösten 2005 för han hade problem med ryggen. Och sen snackade vi lite på telefon, så kom han dit och sen i princip sen 2005 så har vi kört tillsammans. Min egen vår träning och så på 70-80-talet var ju i sig lite annorlunda än vad kanske innan svenskarna hade haft och så, men vi körde ju fortfarande ganska mycket skivstång. Och ju alla de som var födda kanske 40-50-60-talet, det var ju mycket, det var svårt att kunna tänka sig att kunna kasta utan att köra mycket stång. Så det var ju förvånansvärt starka jämfört med de flesta då. Jag tror jag ändrade min träningsprincip 1987. Jag tävlade på VM i Rom och jag körde skivstång med östtyskarna. Det var ett par dagar innan. Jag kommer ihåg att jag körde ryck och de körde frivänningar. Vi körde på samma vikter. Och så fick jag stryk med 3-4 meter. Så då tänkte jag, det finns ingen anledning att köra så här. Och då 88, då hade jag i princip slutat köra skivstång helt och hållet. Och sen 89, och sen hade jag mycket skador och sånt där, men även kanske skulle kunna blivit något bättre, men jag tror jag gjorde som bäst 81-82 på träning. Mina bästa kast, jag kastade 92, tror jag gjorde 77 med 8 kilos, 71 med 9 kilos och 65 med 10 kilos. Men sen 6 kilos gjorde jag 89. Så jag tror jag hade ungefär samma resultat som Yuri Tam med mina slägg, ungefär samma. Men skillnaden var att han gjorde 92-93 med 6 kilo. Jag gjorde 89 en gång tror jag, annars så gjorde jag 86-87. Jag tror de flesta som kastar 80 meter släggar gör nog 92-93 med 6 kilo släggar. Nu kastar de flesta av kappen med 6,5. Så i alla fall, efter jag slutade kasta så jag gick till skola som kiropraktor och jag har jobbat med det i USA sedan slut på 90-talet. Jag jobbar ganska mycket med idrott och jag kanske inte jobbar som klassisk kiropraktor. Jag gör mer sjukgymnastik. Vi kör mycket gymnastik, mycket flexibility, mycket stretching, sådana här olika övningar och sådär. Så jag har ju folk som, jag tror den äldsta killen som ser mig är nästan 90 år. Och den yngsta är väl kanske 10 år. Och sen är det vissa idrottsmän, vissa är bara gamla gubbar, gamla tanter och allt emellan. Och sen, när Koji är här så jobbar jag knappast någonting. Jag jobbar lite grann på morgonen, jobbar lite på kvällen, annars så tränar vi mest. Men i och med att jag har eget så har jag ganska stor, och kan precis göra vad jag vill så. Träning som vi sysslar med på 70-80-talet, vi kastar väldigt mycket. Normalt sett körde vi kanske 300 kast i veckan. Och körde stång, jag körde stång 2 gånger i veckan, men det var med stora skivstångspass. Kanske 2 timmars skivstångsträning. Och kastade mycket slägga, körde väl lite specialövningar och så, men inte så mycket annat. Lite hopp, lite olika sådana saker. Men jag ska gå igenom lite hur vi tränar nu och så, men jag tänkte jag skulle bara lite bakgrund vad jag sysslar med. Och skivståndsträning var alltid väldigt enkelt för mig, jag var alltid stark, så det var inga, jag körde knäböj en gång i veckan kanske. Och jag kunde köra 300 knäböj vilken dag som helst, oavsett om jag inte hade tränat på ett år. Det var inga problem. Så jag tränade med ungarna, jag kommer ihåg, jag vet inte om ni kommer ihåg den tränare som var tränare innan. Tibor Gecics tränare, och han var tränare för alla ungarna i princip. Han dog 4 år sedan. Coach Pal, Nemeth Pal, hans son är nu tränare. Hans son
tog över jobbet. Men han, jag tränade en del med dem i Ungern på 90-talet, 89-90. Och han sa alltid, Tor, you need squats. Why you don't do squats? Squats, you need to do more squats. Så kör jag squats en dag, så sa han, Tor, you don't need to do squats. No squats. Så vi behövde inte köra squats. Jag tror jag kan göra 200 i benböj nu. Så vi körde mycket som vi trodde var viktigt. För vi hade riktigt. Vi hade Häki som tränare, men sen så dog han ju då 86-87. Sen var vi ju i princip bara vi som körde, och det var ju inte så mycket som man bara körde på då. Och i princip så tränade man vad man trodde var bra, och vi kastade ganska mycket. Vi tränade hårt, det var väl ganska, men tanken bakom träningen var inget speciellt vettigt. Det var inte det att man inte var smart, utan det är svårt att vara tränare och aktiv, för man vill ju gärna göra mer hela tiden. Det är svårt att säga, det är dags att gå hem och sådär. Det är mycket, mycket enklare om du har en tränare som säger till. Så vi gjorde så långt vi kunde, och det var allt vi kunde. Så det finns inga bortförklaringar. Men jag ska tala om, jag började göra den här presentation, och jag tror en av de största, även om Cedric, när jag var ung och så jag hälsade på Juhatiainen. Jag tävlade mot honom, jag tränade lite med honom 84-85. Jag var skadad 84, kunde aldrig åka till OSU och operera. Men 85 tränade man honom lite, och sen så bjöd han in mig till att träna med honom hemma hos honom 86. Och jag tror det var den första gången jag träffade någon som... Det var liksom släktträning, det var liksom som vårt kyrka för honom. Så jag var därför jag satt in den här som hans bild på honom. För det var mycket som han gjorde som jag tyckte var väldigt professionellt. Som hur han tänkte, hur han preparerade sig för träningen och så vidare och så vidare. Så vi gjorde ju allt mycket så. Men i alla fall, så jag vill bara gå igenom kanske lite grann vad vi sysslar med. Men så jag gillar alltid när man kastar ett slägg, alltså. Så han var väldigt aggressiv i allt han gjorde. Han tränade hårt. Han var stark, han var explosiv, och det enda som var viktigt för honom var släggkastning. Så när han vann OS 84, då var jag väldigt glad. Jag tyckte han, om någon skulle vinna OS när öststaterna inte var där, så var det honom. Och även, jag kommer ihåg när jag kom och hälsade på honom, så tog han ut guldmedaljen och så visade han då, så sa han det att det betydde inte så mycket för honom i och med att de inte var där då. Men jag kommer ihåg att jag sa det då, liksom att du vann. Om du vinner, oavsett vem som är där, det var OS, han var OS guldmedalj, och det betyder inte att om han inte hade kunnat vunnit om de hade kommit dit. Och sen om reglerna hade varit annorlunda, så kanske han hade vunnit ändå. Så han var väldigt nöjd med det. Jag kommer ihåg vi tävlar 86 i Finland, hans hem, och vi hade presskonferens dagen innan på tävlingen. Så sa han att this is a very important press conference. Så you staying my house is important. Så jag visste det liksom, att jag måste säga något om honom då. Så han gillade inte snacka svenska alls, för han bodde i östra Finland och han hatade svenska. Så han gillade det alls. Så i hans hem så snackade vi bara engelska. Även fast hans fru har jobbat i Västerås och snackat bra svenska. Vi kunde bara snacka svenska, hon och jag, när han var i duschen. Men så vi hade presskonferens, och så hade de en tolk som snackade svenska. Så sa jag det att jag vill hellre snacka engelska, det är mycket lättare. Och Johan, till när han satt jämte han, så tyckte han, okej. Så sa jag det då liksom att Johan is my hero from when I was a little boy, and I'm so honored to be here. And så snackade mycket om honom. Så när på vägen hem från presskonferensen, så kom jag också, han, I think it was good press conference.
I like it. Så, men så vann jag tävlingen mot honom sen, så han gillade det heller. Vilket fall som helst, Johan Törnen, jag tror han var en fantastisk strökkastare. Tyvärr så blev han sjuk och ja, vilket fall som helst. Även tekniskt sett så kanske det inte var något speciellt, men sådana som kom innan oss var väldigt viktiga. Så när vi pratar slöja, när vi tänker om slöja, så vi delar upp det lite grann i de tre olika delarna, och jag har bara skrivit ner så här, vilket som så försvängar, svängar och utkast. Och det var ett par folk som var här innan, vi snackade lite grann om försvängarna och sådär. Så när vi pratar om försvängarna, så för det första så tycker jag att det ska vara något som är individuellt. Så det måste vara din stil. Du kan inte ta en försväng och säga att du måste köra så han kör försvängarna så här och hon kör försvängarna så här. Utan du måste liksom passa in dem i din typ. Som vissa personer kanske de vill ha speciell rytm i försvängarna, och Koji han vill ha den japanska stil liksom. Han tänker mycket på kulturen och sådär, och vad japanerna är väldigt duktiga på. De jobbar mycket, de sitter mycket på huk och sådär. Så han hade ett år hade han försvängarna, han började så här liksom, och sen så gick han upp. Så med det ska vara liksom din stil, det är som du passar där då. Och sen när det gäller det andra saker som gäller försvängare, det är att banan på försvängen måste vara likadan som banan på första svängen. Så du kan inte förändra banan och sen anpassa en ny bana för första svängen, för det blir alldeles för komplicerat. I och säkert går det kanske att kasta långt så, men du måste också tänka på att du ska kunna kasta med en teknik som du kan duplicera många gånger liksom. Så om du kanske ser fräckt ut och har försvängarna så här och sen så kör du så, men det blir mer svårt att göra samma hela tiden. Så det ska vara något som är tekniskt lätt att göra. Rytmen på själva försvängen måste vara likadan som rytmen i kast. Sen så finns det ju vissa som gillar att de vill att man ska köra step in så här då, att de börjar här och sen step in. Vi pratade om det lite innan då, och det är helt okej, det är ju personligt, men samtidigt så måste du tänka på varför gör de step in. Så step in, det är i princip, om jag står så här så kan jag sträcka mig mycket längre åt detta hållet. Eller om jag står så här, för står så här så tappar jag balansen. Så tanken med att du ska börja försvängarna så här, det är ju att du kan få mycket längre bana framför dig ut på vänster sida. Om vi säger att detta är klockan 12, så blir det ju mer ut här klockan 10, 11, någonting sådär. Så tanken med försvängen, det är att den måste komma ut så här då. Så när försvängen kommer ut så här i första försvängen, och sen så när du plockar in, så kommer försvängen helt plötsligt inte gå ut så långt, och då kommer den accelerera mer, slägan här. Så om du kör så här försvängen, så utnyttja det, annars så finns det ingen anledning att köra så. Du förstår vad jag menar, va? Tanken är att du ska kunna få längre bana ut åt detta hållet, och då måste du försöka söka den också, annars är det lika bra att köra vanliga försvängen. Så annat än det, så försvängarna, vissa kör många försvängar. Heinz Weiss, jag vet inte, kanske i förrigan tid, han körde många försvängar så här bra, och sen så steppte in och sen så kast. Han kan köra 5, 6, 7 försvängar. Så personligt, Christian Pars, när coach Paul levde, så han kanske hade så dålig ingång till första sväng, så han körde bara en försväng. Bara för det liksom tog för lång tid och han tänkte för mycket och så en försväng passade honom bättre. Så
Så det är väldigt intressant. Så inte så mycket att säga om just first svängen. Och sen så kom vi till rotationerna i sig själva då, va? Och det är ju teknik då. Det finns väl vissa som har kunnat kasta med fem svängar. Det finns ju vissa ryssar som har gjort det under en viss period. Men normalt sett är det då tre häl, fyra häl eller fyra med första tåsvängen då. Och min filosofi är väl sån att om du får plats med häl så betyder det bättre att köra med hälsvängen. Så speciellt för tjejerna då. Finns ingen anledning att köra fyra svängar med en tåsväng. Om man inte har jättestora fötter. Men normalt sett så är ju anledningen att man kör tåsväng, det är ju för fötterna. Man får inte plats, va. Så samma sak där då. Om du första svängen i en tåsväng, den blir liksom tom, va. För du kan inte få någon speciellt tryck i kastriktningen då, va. Så den blir ganska tom. Så om du inte behöver göra en sån så är det bättre att köra hälsväng. Så jag vet inte riktigt vad det är för personer nu, men jag vet, jag körde fyra hälsvängar. Tibor Gecek körde fyra hälsvängar. Det är väl vissa tjejer som kör fyra hälsvängar. Men det finns ingen anledning att köra om man får plats. Så det är väl kanske storleken på foten är mäns 9,5. Om man stör foten det så får man då plats. Så, men om man kör tre svängar så finns det absolut ingen anledning att köra två svängar. Så det är väl i princip de. Och det är ingen fördel direkt. Det är sånt personligt. Men tekniskt sett så damerna, speciellt om man är lång och så, så är det ganska... det betyder enklare att köra tre svängar om man kan det, va. För den släggan är lätt. Man är stor, man kan köra med hälsväng och det är mycket, mycket säkrare kast än fyra tåsvängar. Som jag vet, Betty Heidler, hon får ofta tram, svårt att få plats i ringen. De måste köra liksom som här, de startar på sidan och kommer runt. Så det är tekniskt sett så det är svårt att kasta så. Så jag vet inte om hon har försökt kasta med tre svängar innan, men på damsidan, det finns ju lite chans att göra det, alltså. Men det är ju i princip svängarna då, va? Och sen utkastet, det är ju vissa, beroende lite på hur man kastar, lite på hur banan är. Först så var det ju ofta så att utkastet, det var ju typ Eurycidic så här då, va? Men sen så har det ju förändrats, nu är det många som kastar så liksom. Simon Sirkowski, det är ju mer som bara pirouette, va. Men det är också det att de har ju kommit fram till att det är betydligt viktigare att få tyngdpunkten i kastriktningen än att kunna få plats i utkastet. Så om ringet tar slut här och om du ligger på så här bakåt så kan du inte stå kvar. Då måste du ju förflytta dig. Du behöver ju säga inte förflytta dig som Joatianen. För han ligger ju mot på rygg så här, va, och sen så men just den tanken att du ligger på tillräckligt mycket så att du måste flytta över, så det är också sådana saker som, men du måste ju för det första kunna kasta ganska långt för att du ska börja bry dig om sånt här. Det viktigaste är väl att när du roterar slägarna att du inte faller över på höger sida i själva rotationerna då. Och sen är ju bara utkasten måste bli så, för du har redan tappat balans. Så det är ju lite annorlunda. Men det viktigaste när det gäller kastningen och så, det är ju liksom, många tycker att det ser bra ut och så, men om det inte händer någonting så är det precis meningslöst. Så när tränarna tittar på ett släggkast och så tittar de på kastaren alldeles för mycket. De måste titta på släggan. Det är släggan som åker, inte kastaren som åker. Så om du frågar en tränare, liksom, oavsett om det, vi var i Mattias gamla träningskompis från, han är tränare i Phoenix nu, City College, söderut, vad heter det? Colin Post. Ja, just det, vad heter City College? Mesa City College. Så jag och Cody var där och tränade, det var ett par år sedan nu. Och han gjorde väl, ja, det var ju mars, det var ju mars. Och han kastade 76-77 meter på träning.
Och Colin, han hade frågat om han fick komma och kolla på träningen då. Så sa jag, det var inga problem, han fick komma och kolla. Så Koji, han gick ut och hämtade släggen, alltså jag stannade kvar. Och så frågade jag Colin, så sa jag, what do you think? Så sa han, jag tycker han ska sätta ner höger fot tidigare. Så tänkte jag att om jag hade varit kastare eller tränare och jag ser OS-guldmedalj och jag ser honom kasta, så måste jag tänka vad det är som, varför kastar han 77 meter? Och om han satt ner foten tidigare, betyder det att han kommer kasta längre då? Så det är viktigt att titta liksom, det finns kastare som gör 60 meter som sätter ner foten tidigt. Då kanske du skulle säga, sätt ner foten sent som Koji, för han kastar 77, du kastar bara 60. Så det är viktigt liksom, istället skulle han kanske sagt att det är bra. Du behöver inte säga att det är en personlig sak med höger fot till exempel. Men så titta på släggans bana. För om släggans bana är bra, så då är i princip kastet bra. Det enda felet på det kastet är att det är för kort. Det är det enda felet. Men om han sätter ner foten tidigare kommer banan förändras också. Så banan är viktig. Så beroende på var första försvängen startar, ingången till första svängen och hur mycket lägsta och högsta punkten förflyttar sig under kastet. Det enda sättet du kan se det är att titta på banan. Och oftast då, normalt sett om jag inte filmar, så står jag alltid ute på 75 meter och tittar. Jag står väldigt sällan bak. Det finns inget, det är bara att titta. Han satt ner foten så. Men du kan inte se banan på släggan. Liksom. Så viktigt att titta på banan. Och inte titta på personen. För det är släggan som ska gå fort. Det är inte släggkastan som ska gå fort. Så oftast när du tittar på släggkastan, så tycker du att den ser inte snabbt ut. Men ändå så är det 80 meter då. Så det är släggan som ska gå fort. Det är inte kastan som ska gå fort. Så titta på banan. Och när du väl förstår att banan förändrar sig mellan tredje och fjärde svängen, då kan du liksom gå tillbaka till kastaren och då bedöma varför förändras banan. Men om du tittar på banan från början och du börjar plocka isär tekniken, då kommer banan förändras. Så om släggbanan är bra, så ändra inte på tekniken. Det enda felet är att kasta för kort. Så nu måste du ta reda på varför det inte blir längre. Det är det som är det viktiga. Så vi snackar om Micke Sundberg, han var en kastare på 70-talet. Alla tyckte han kastade bra, men han kastade 62 meter, tror jag, som bäst. Mm. Det blev aldrig längre liksom. Men det hände ingenting med kastet. Det såg bra ut, men banan var väldigt dålig. Släggans bana var alldeles för kort. Så när man tänker på släggans bana och släggans kast, så givetvis måste du accelerera släggan. Så hur accelererar släggan? Så det är det som är det viktigaste då. Så när vi pratar om banan och slägga, så måste du tänka på det. Vi pratar lite olika sätt att tänka, men om du tänker på en klocka som går så här. Om jag ska accelerera klockan. Så kommer jag att accelerera klockan här. Jag kommer inte försöka accelerera klockan så mycket här. Jag vill accelerera den här. Och jag kan accelerera den där också. Så tänk på banan, hur slägans bana är. Och om slägans bana är så här, så givetvis så kommer slägan accelereras neråt på grund av dragningskraft från jorden. Så du kommer ju alltid se acceleration neråt så här. Men sen så måste du tänka på att här, om
du får i foten här, det är inte så mycket du kan göra. När släggan ska ner. Så du kommer bara i princip bara hänga i släggan då. Och så trycka på släggan ner. Men när släggan kommer ner mot lägsta punkten och släggan är på väg upp på andra sidan, hur kan du accelerera släggan då? Och det är ju liksom detta vi pratar om. Så om släggan är på väg uppåt, då måste min kroppsvikt vara på väg i samma håll. Så accelerationen från släggan kommer ju ske genom att kroppspunkten är utanför släggans center of rotation, om man säger så. Så det är det som vi tänker. Så när vi går tillbaka på banan här, så skriver jag att the orbit, att banan startar, för nu pratar vi om högerkassa för det mesta, för vänsterhäntar de har redan översatt, så det är inga problem. Så banan i försvängarna innanför högerhälen, i alla fall när du kommer ner till ingången till första svängen. Så om du kör steppa, så kommer du givetvis vara lite borta för det. Men sen genom varje rotation så kommer släggan förflytta lite. Den måste förflytta sig lite i och med att du accelererar släggan. Så kommer lägsta punkten förflytta sig lite varje sväng. Men du vill inte att förflyttningen ska gå för fort, va? Och förflyttningen kan inte komma över för mycket på vänster sida. Du kan inte accelerera släggan om släggan har gått för långt över på vänster sida. Samma med banan. Banan kommer ju bli högre och högre för varje rotation. Så det är väldigt, väldigt viktigt i de första två svängarna att få acceleration i kastriktningen. Och det är ju vad vi pratar om när vi pratar om att man ska ligga på så här. Och istället för att liksom låta släggan gå till lägsta punkten och sen dra då. Så tänk inte så mycket på lägsta punkten. Tänk på kanske 20 grader innan och 20 grader efter. Att du ska låta släggan gå runt. Du kan inte bara gå där och sen gå här. Så den måste gå runt när den kommer ner till lägsta punkten. Så... Det är ju det här. Du måste låta släggan gå och sen tänka på när du ska accelerera släggan. Så om du sitter på en gunga så här liksom, så är det samma sak när du kommer upp och när du går ner, så kör du alltid fram med benen, va? Och sen när du väl kommit upp så sitter du tillbaka, va? Och det är så som du får gungan att gå. Samma sak i släggan. Så när släggan är på väg ner, så måste du komma ner. Och sen när släggan är på väg upp, då måste du flytta tyngdpunkten utanför, så att du kan accelerera släggan i den linjen. Du ska inte försöka accelerera släggan runt så här. Den kommer gå runt utav sig själv. Så ju mer du kan ligga på i första två svängarna, ju mer acceleration får du innan släggbanan kommer bli brant. När den väl börjar bli brant så kommer du i princip bli mer acceleration åt detta hållet. Men i början så måste du äta upp mycket rim. Och därför finns det ingen liksom anledning att ta tåsväng om du inte behöver. Så accelerera släggan när släggan vill bli accelererad. Det är det viktigaste, va? Så. När släggan kommer ner, så måste du stå emot släggan och försöka trycka ner släggan här. Vi pratade om det innan, vi körde lite kast. Så när höger fot kommer ner, oavsett när den kommer ner, så det viktigaste du måste göra, det är att du får inte öppna denna sidan. Så här är min höft så här, va? Och här är mina axlar så här. Så det får inte bli så. Och det blir det för de flesta, för när foten kommer ner, så första rörelsen är här. Så här. Så släggan är här. Så du måste hålla den här sidan stängd, det får inte bli så. Så det är det vi pratade om innan med det här, intra-abdominal pressure.
Så trycket kommer här. Så trycket är här att du måste trycka på, ut här så jag känner att du har spänning under sista revbenet och framsidan här. Så att när du landar här att du kan verkligen trycka på slägan och slägan kommer komma ner. Och sen när slägan väl har kommit ner så den kommer innanför höger ben här. Då är målet, låt höger knä vara och rotera höften. När väl höften börjar rotera, sen kommer knä. Det gäller alla kast, det gäller diskus, kula. Du kan inte accelerera genom att stänga höften. Så det är typiskt 70-80-talet, stött kula, landa och så driv på med knät. Så kommer du hit så får ingen kraft alls i höften. Så om du tänker på höftleden och benet som går in i höften så är du femur head ganska stor, va? Så ju mer kontakt du har i benet, ju starkare är det. Så om du låser leden, då skulle du kunna köra knä på stå då. Så du måste köra där du är stark, va? Så förflytta inte, lås inte höften. Du landar, höften förflyttar sig, benet står kvar, sen kommer benet. Centralization of the joint kallas det. Så du måste ju hela tiden hitta positionen där kroppen är stark. Så fort du kommer utanför den här positionen så är det fel. Så det är ju samma sak här då, va? Det är kört här nu. Om du ser killen kommer så in så här så kan jag garantera en sak. Det kommer bli ännu värre i fjärrsvängen. När det väl börjar så kommer det bli ännu mer. Så accelerationen sker här och sen sker accelerationen här. Jag vet inte, jag vet inte om ni såg honom kasta, vissa såg honom kasta lite grann. Och det är liksom, han måste hitta tyngdpunkten för att kunna hitta den accelerationen. Om han försöker gå fortare än vad han gör nu så bryter han ner det helt. Så vi kommer köra lite övningar just på det, just med det här med höften, att du måste ha power position här liksom, hela tiden. Du måste ha den här positionen här och du kan inte förflytta den här liksom. Så fort du öppnar och stänger höften här, då är det kört liksom. Så den här positionen måste vara stark, engagerad här bak liksom. Så vi kör mycket övningar här, vi kör mycket gummiband och sådana här grejer. Just för att stabilisera höften och vara stark här. Olika delar, olika övningar med benet och kunna stabilisera och inte tappa balansen med vikten. Vikten är inte, det är inget tungt, det är bara att du ska kunna typ hoppa, landa och hålla balansen utan att låsa den. Så försöker du försöker ladda upp musklerna då så att du får ett gummiband här så du måste hålla det så här och sen så hoppar du då och så landar du och så får du hålla varandra. Så olika övningar som man aktiverar. Så en annan sak som vi säger att det är samma sak med slägarna. Du ska försöka accelerera hela vägen runt. Hela vägen runt. Så om du ska kunna accelerera slägan, om slägan håller sig här framför dig, så enda chansen du kan accelerera slägan, det är om slägan är lite bakom dig. Och din kropp är lite för slägan. Om slägan alltid är för dig, så är det helt omöjligt att accelerera. Slägan får aldrig vara för långt för dig. Eller du får inte vara för långt för slägan. Så om slägan är här, slägan kan gå så också, va? Men du måste vara lite för slägan, annars kan du aldrig accelerera slägan. Så givetvis så kommer du vara mer för slägan här än vad du är förhoppningsvis på den här sidan. Men du måste fortfarande vara för slägan. Så hela tiden försöka hålla trycket på slägan. Så du känner slägan hela tiden.
Och det som vi tar Alex lite grann innan här idag och bara försöka minska allting härifrån upp. Så du landar, du sitter ner och händer ingenting här. Det enda som händer här, det är liksom att släggan kommer hinna i kapp. Sen så kommer du jobba lite med höften. Sen så kommer knät. Och så kommer vikten bakåt. Istället för att landa här. Försöka få tryck i släggan. Och sen så öppna höften. På den här sidan. Ja, och det gäller ju alla kast liksom. Att de slår på tid. Så du öppnar här liksom. Du måste vänta så höften kan komma. Och sen kan du slå på. Samma sak som kula i princip. Så fort du tappar trycket på eftersidan så kommer du tappa. Du kan aldrig stänga detta liksom. Så. Alla säger lite olika när det gäller det här. Snackade med Bondage, snackade med Eurosix och sen. You have to push the hand. Push the hand. Så det beror på hur man uttalar sig. Jag vet inte riktigt vilket ord de använder i ryska som. Det är push. Men det, givetvis är det push. Men samtidigt så är det också på. Det måste ju bli på, va? I och med att den är behand, bakom där så måste det ju bli drag. Så det är ju dragkamp i princip mot släggan. Men släggan har en radie som du inte får minska. Så därför så kan du inte vara för långt för släggan, för då kommer du minska radien. Men du måste ha 1, 2, 3 grader kanske för att slägga. Annars kan du aldrig accelerera släggen. När väl släggen har gått igång och accelerationen sker, då kan du ju vara ännu mer linjer. För släggen har ju sin bana nu etablerad. Va? Men i början så ser du ju ofta att kasterna, de rör sig lite mer. Va? Men när de väl har kommit in i andra tre svängen så är det ju precis kraften i släggan att du måste ligga på bakåt nu. Så det blir förflyttningen i kastringen. Så ofta ser man ju de som inte kan använda kastringen att det inte blir något speciellt. Så användaren av ringen är bra. Det är oftast att. Så vi snackar lite om. Vi snackar lite om banan på släggan. Det är en annan sak som jag vill säga om banan på släggan. Det är ofta att folk tittar på högsta och lägsta punkten och säger att släggan är för brant, släggan är för platt. Men om här är släggan och här är släggan. Detta är för brant och detta är för platt. Kanske. Men släggan kan också vara här, va? Nu är det samma. Det är i princip samma. Så du måste ju tänka så här också, att om släggan är platt här jämfört med platt här, det är en jävla skillnad. Så målet är ju liksom, ju högre upp släggan banan är, lägsta högsta punkten, ju högre upp måste du vara. Så givetvis lägre center of gravity, så även om banan är likadan så har du mycket mer kontroll när du är här. Så det är viktigt att du tänker på det också lite. Hur högt är släggan från marken? För i sista svängen så, om släggan är mer än 2-3 cm från marken, då kan du liksom inte utnyttja den kraften du har. Så om du går tillbaka från sista svängen, om släggan är 2-3-4 cm från marken i sista svängen, vad är släggan i tredje svängen? Vad är släggan i andra svängen? Än vad är släggan i första svängen. Sen kan du då bestämma hur mycket vinkel du vill ha på själva kastet. Men du kan inte bara säga att banan är för platt om släggan är så här högt från marken. Då kan du säga att den är för låg på baksidan. Men så får du tänka lite på hur du tittar på det också. Normalt sett, för du vill inte att släggan ska slå i marken, men du måste ju ändå tänka på att den får inte vara för hög. Även om den släggan bara är platt, så får den inte vara för hög. Så
så försök få ner banan så långt som möjligt. Så det är mycket, mycket bättre kontroll. Höften i, när höften rör sig i släggkastningen och så tänker vi på speciellt för de som kastar så långt. Anledningen att de utnyttjar inte liksom trycket i höften. Så oftast vad du ser är ju att när de ingången till första svängen, så när de kommer här, så denna sidan av höften roterar aldrig någonting nästan. Utan det är bara vänster sida som försvinner. Så du måste etablera vänster höft innan du kan börja rotera med den här sidan. Och annars är det ju, så du kommer in så här och så nu har du liksom tappat allt tryck i höften. Så målet är att du i första svängen måste du följa släggan lite grann. Så höften kommer ju förflytta sig lite ut så här. Men den måste förflytta sig bort i kastningen. Om första rörelsen du gör är så här, då är det kört. Detta är bromskloss. Så måste komma så. Och sen kommer höften bakåt. Och sen när släggan kommer här, så givetvis så kommer den komma lite bakåt. Men om den börjar komma bakåt, så tänk mer att här är höften så här, att höften ska roteras så. Det får inte bara bli så. Så kraften kommer från höften. Så höften måste röra sig, speciellt vänster höft måste röra sig i kast in. Så givetvis kommer det förflytta sig lite mer över på höger sida i tredje, fjärde svängen. Men om den börjar förflytta sig här, så blir det till slut, om du landar här, så blir det som en stavhoppare sen. Du blockerar ju radien helt och hållet på vänster sida. Så du kommer ner här. Och utkastet. Så här. Så måste bli. Så måste vara så. Och sen kommer den här sidan. Får inte vara så. Men det kan man ju liksom se lite grann speciellt på dem som inte kastar så långt, så kan du se detta ganska väl. Så när vi pratar om just vad du ska titta på, så titta på släggans bana. Du ser banan på släggan. Om banan på släggan förflyttar sig sakta över på vänster sida, men den kommer aldrig riktigt utanför vänster ben. Så länge banan är bra, så du vill göra banan större och du vill få mer kraft i kastet. Men börja inte ändra på personens, han sätter ner foten för sent, han sätter ner foten för långt fram. Det finns tusen saker som folk säger. Det har precis noll betydelse om banan är bra. Så, för då kan du liksom, du kan kritisera alla. Men hur bedömer du om han kastar 84 meter och hans höger fot kommer ner för sent? Betyder det då att han skulle kasta 86 meter om foten kommer ner tidigare? Det är teknik. Ja. Så det har en väldigt liten betydelse när det gäller hur långt släggan kommer att gå. Så banan och kraften i kastriktningen. Hastigheten på slägga, utgångshastigheten. I allt annat är ganska ointressant. Så koncentrerat mycket på detaljer och sådana saker. Så det enda som vi kanske pratar om när vi coachen allt tränar, så det enda vi pratar om, det är släggans bana i princip. Släggans bana och att vi vill ha mer ut på vänster sida. Timing. Annars, jag tror inte jag har aldrig sagt någonting att han ska sätta ner höger fot tidigare. Så lägsta punkten, när släggan är högsta punkten, så vill jag lägsta, han ska sjunka ner lite mer kanske, lite högre, jag har inte sagt det på honom. Alltså. Sagt lite lägsta punkten i försvängarna, var de ligger och så, men annars så är det inte. Prata aldrig om detaljer. Så svårt att se när man står på 75 meter. Så
Man måste koncentrera sig på de saker som gör släggan att den går någonstans. Så det är olika teknik, olika kastare. Vi, en av mina favoriter som kastar, vunnit OS, Silkowski. Många som inte tycker om att han kastar något speciellt bra. Bara för att han har dåligt utkast. Men han har ändå gjort ganska långt i slöga. Jag vet inte hur långt detta kast var, men jag tror det är ganska långt. Över 80 meter. Hur kommenterar du hans fotställning där? Ja. Jag tycker han kastar bra. Han har ungefär 30 cm mellan fötterna. Ja. Men jag tittar inte på fotställningen. Jag tittar bara på banan på slägga. Det är ganska personligt. Vissa har fötterna väldigt tätt ihop. Vissa startar med fötterna ganska brett. Men det finns ingen som kastar långt som har fötterna brett i sista svängen. Så alla har väl lite olika teknik när det gäller så, men tekniskt sett så kastar han väldigt bra. Han är helt tyst i överkroppen. Det är samma position varje gång han kommer ner här, samma position. Du ser aldrig någonting här. Det här är ingenting i överkroppen på honom. Nothing exciting. Det är bara bra, allt är bra. Huvudet, precis samma position. Han var med OS 96, tävlar fortfarande. Men Mattias känner honom väl. Väl, ja. Bästa kompisar. Men jag snackade med honom för en vecka sedan. Han sa att han hade precis börjat träna igen för nästa säsong. Så han... jag tror han är 79 år som bäst. 79. Han har gjort över 79 i alla fall sedan 1997. Så 15 år han kastat. Och utav 15 år så har han väl kastat i alla fall 12 år över 80 meter. Vunnit OS, vunnit VM, medaljer på EM, VM, OS. Han har aldrig vunnit EM, tror jag inte. Kanske vann. Nej. Kanske vann. Nej, jag vet inte om han vann. Så det är som du säger att fötterna är för nära och så. Det är hans personliga stil. Han hade ju en kvinnlig polska bredvid sig där. Ja. Skolimowska. Ja, hon hade exakt samma lösning biomekaniskt på benen eller fot. Samma tränare. Anita, hon kastade också ganska liknande. Här är Camilla. Detta är från, jag tror det är OS när hon vann OS. Jag vet inte, kanske inte riktigt. Nej, det är Göteborg detta. Hon vann OS som 17 och hon gjorde 70 meter. Men typ, i princip samma stil. Så, jag tycker Anita, hon kastar väl lite bättre, men om du tittar på fotarbetet så är det i princip samma. Inget, nothing exciting. Men de bägge två vunnit OS. Så jag menar, det är effektivt. Inget speciellt. Inget... Har du personlig kontakt med deras? Ja, jag har personlig kontakt med Simon Silkowski, han som kastade innan. Jag tror att snacka med honom ofta. Alltså. Men det där tränings... Det är så här de kastar ungefär. Jag vet inte, jag tror jag har Anita, kanske. Här OS 2004, Koji. Det är helt annan stil.
personligt. Hans personliga stil, va? Så han går nästan aldrig för slägan. Liksom. Han håller alltid slägan precis framför sig. Han kastar bara på hastighet. Så alla de som är duktiga kastare, de kastar ju med sin på grund av sin kapacitet. Så du måste komma på vad det är som gör att din släga kommer gå långt. Du kan liksom inte blocka. Jag skulle aldrig kunna kasta som Koji. Aldrig kunna kasta som honom. Helt omöjligt. Alldeles för långsamt. Så när slägan kommer ner i sista svängen för honom, så kommer hans fot ner ungefär här. Sista svängen. När jag kom ner i sista svängen, min slägga, då var min slägga här. Det är nästan som en helt annorlunda gren. Så, men det finns ingen anledning för honom att kasta på mig. Men du kan inte säga att liksom, om han skulle kasta annorlunda, han skulle kasta bättre. Han kan kasta annorlunda. Det är så här han kastar. Du kan inte förändra någonting som är normal rörelse för honom. Så om du försöker förbättra något på honom, så det enda som du ska försöka förbättra, det är ju liksom hastigheten på släggan. Större radie, rotera fortare. Men jag kan inte förbättra hans kastlängd genom att säga att om du vill få ner foten här istället, så skulle det bli längre. För han har inte liksom den kraften där han kan underhålla den positionen. Han har kraft i denna positionen. Jag har kraft i denna position, men jag har ingen hastighet. Och jag har fått ner min fot här, så här inte går. Så det är helt... Du kastar efter din kapacitet. Så du måste liksom fundera på hur du vill kasta, hur du kan kasta och hur du utvecklar kraften. Vadim Deviatovski, han startar väldigt, väldigt långsamt och väldigt djupt i första svängen. Jag har inte tagit med så många kastare, bara för att jag är inte så nöjd med de vitryska släggkastarna personligen. Så här, ska vi se. Här är Gypsy, Moreno, Kuba, också typisk kubansk stil. Bara aggressiv, väldigt atletisk. Det är bara full fart från first turn. Det är ingen teknik, inget. Det är vad hon är bra på. Hon vann VM, vunnit två VM. Hon har aldrig vunnit OS, men hon försöker bara utveckla kraft. Så hennes, i detta kastet exempelvis, så problemet är att släggans bana är väldigt dålig. Annars hade vi varit säkert kunnat kasta ett par meter längre. Men hon har väldigt dålig släggbana. Det är lite svårt att se, men om du tittar på släggans bana, så lägsta punkten faller väldigt långt. Lägsta punkten är väldigt långt ut här, och lägsta punkten är väldigt långt ut här i sista svängen. Släggan förflyttar alldeles för mycket. Hon bara ligger på så här hela tiden. Och det syns även i utkastningen. Men hon har alltid kastat så här. Lysenko, jag får säga, ganska absolut min favorit liksom när det gäller damsidan. Inget speciellt alls, bara kasta långt. Det ser ju liksom ut som, om du inte hade vetat att hon hade gjort 78, så när du tittar på hennes teknik, och så ser det ut som hon kunde ligga här 60 meter. Det är bara fyra svängar.
fyra svängar som ser likadana ut. Så jag tror det. Men det som hon är väldigt duktig på, det händer ingenting i överkroppen. Allting kommer i höften. Hon bara lutar sig bakåt hela tiden. Så. Jag tycker hon borde kasta längre. Så. Vad händer då? Jag ska gå och hämta lite, jag ska hämta mitt batteri och så ska jag visa en annan lite grann på lite andra idéer som vi kör. Men i princip så vi försöker bara jobba på att få bättre släggbana, använda släggans moment, använda släggans rytm till att vad heter det, accelerera släggan när den vill bli accelererad. Så. Vi gjorde ju sådana undersökningar i Japan för ett par år sedan där de mätte då med en kraftplatta hur mycket kraft det var i högerbenet varje gång foten kom ner. Och det var ingen skillnad mellan de som kastade 60 meter och de som kastade 80 meter. Det var precis samma. Det enda skillnaden var rytmen. Så när Kobis fot kom ner så kom den ner precis på samma läge. Släggan var alltid i samma läge. Jämfört med den som kastar 60 meter. Ibland måste lägga den här, ibland måste lägga den här. Så det är liksom, du accelererar när du bromsar. Du måste accelerera när släggan vill bli accelererad. Så om släggan är på vägen framåt, om du landar här och släggan är på väg framåt, då kan du inte följa med släggan framåt. För då kommer ju släggan stanna. Så oavsett var släggan befinner sig så måste ju din tyngdpunkt vara motsatt 180 grader lite mindre. Så om släggan är, vi säger vi här, släggan är klockan 3, då måste ju min tyngdpunkt vara ungefär klockan 10 minuter över 9. I första svängen så måste jag vara lite mindre, va? Så första svängen så måste om släggan är här när den går igenom så måste min tungpunkt vara lite, för släggan roterar mycket långsammare, va? Men ju fortare släggan blir, ju mindre jag kan nästan vara 180 grader, om man säger så. Inte 180 för då kan jag inte accelerera den, va? Men nästan 180. Men de flesta svenska släggkastare, de är här någonstans. Så det blir ju i första, jag vet inte om ni förstår vad jag menar. Men om i första svängen, när jag går in i första svängen, så givetvis så måste min kropp följa ut på detta hållet lite. Så i första svängen, när släggan är här, så kommer min tyngdpunkt vara här någonstans. Men i andra svängen så kommer min tyngdpunkt vara mer här. I tredje kommer det nästan vara 180 grader. Så alltså menar du vart tyngdpunkten ska gå? Så ja, just det. Så, så det blir så här då, va? I första svängen. Istället för 180 grader. Första svängen så kanske jag är 150 grader, 140 grader, va? Nu säger jag bara grader som det kanske inte är exakt. Men i andra svängen så blir det ju ännu större, tredje ännu större, fjärde ännu större. Men om du inte accelererar släggan så kommer du aldrig, du kommer vara här hela tiden. Och om släggan trycker åt det hållet och ditt tryck är åt detta hållet, då kommer du hamna på, helt plötsligt så är du här. Du kan inte gå åt det hållet mer. För nu kommer släggan helt plötsligt gå hitåt. Så då måste du liksom sluta accelerera. Och vänta på släggan. Och sen så helt plötsligt så ligger du på denna sidan. Och då måste du vänta på släggan igen då. Så det gäller liksom att du håller dig hela tiden någonting så här då, va. Oavsett var du är i själva rotationen så måste du ändå vara någonstans här. Men problemet är att du inte kan kasta så långt. Så då blir det oftast att du är här. Och det blir aldrig liksom bum bum bum. Det blir aldrig liksom första, andra, tredje, fjärde liksom.
Så det bygger aldrig någonting. Så det måste, ingången till första svängen måste vara stabil, att du väntar på slägan och att slägan roterar ut på vänster sida. Så jag vet inte om vi kan prata ett par minuter, sen ska jag gå och hämta batteri och ska hämta en annan grej för min dator, så ska vi gå igenom ett par andra saker. Men jag vill att ni förstår, och det är inget som är religion heller det här, utan det är bara så som jag tycker, så som vi tänker. Det behöver inte betyda att alla tänker så. Givetvis så tyskarna har en helt annan stil. Men de flesta som har samma förutsättningar som oss har ungefär det här tankegången. Så. Banan, om du frågar någon, frågar Litvinov, frågar Sidik, frågar de flesta öststaterna, de snackar alltid om banan. Så tänk inte så mycket på detaljerna. Banan måste vara rätt. Så måste hela tiden tänka, var måste min kropp befinna sig jämfört med slägen? Det är det som är det viktigaste. Och kroppen måste vara hela tiden ligga på mot slägen. Så Ovanpå som sa då, 78 den ungefär. Det var ju folk som tjatade om försvängaren. Och han blev så sur. Och då sa han till slut, spelar ingen roll hur du gör försvängarna, bara banan är. Ja. I princip så du går hela tiden tillbaka från utkastet och går tillbaka i kastet. Så om du vet att slägans bana är utkastet, i princip så kommer släggan, lägsta punkten kommer vara någonstans utanför mitten, över vänster sida lite. Och sen då så är det bara att gå tillbaka. Så om den är här i fjärde utkastet, så måste den vara här i tredje, andra, första, försvängarna. Så här. Så det är ganska, det är enkelt. Gör det inte mer komplicerat. När du väl har kommit upp till en viss nivå, så kan du kan hålla på med vissa saker och förändra vissa saker. Men i princip så, om det inte ökar kast längre, så är det bara liksom precis minst. Så tänk inte så mycket på det. Jag vet inte om det är något annat som ni inte förstod som jag pratade om. Som vi, inga det eller förstod, eller som ni tänker annorlunda, eller som ni inte tänker på. Eller som, vad heter han, Blomman var här och snackade om hur fötterna och så, va. Och det är väl, jag har ingen släktträda, men det är ju i princip det som är problemet. För det, om hans fötter är så här breda eller helt ointressant. Så, ja, du tänkte säga någonting eller? Jag tänkte att du säger att det är helt ointressant, men har ni inte rent fysiskt längre tid på det om du har för det tillfället? Jo, men samtidigt så borde du få liksom, om du, när du kastar och så, om du givetvis så kommer du inte lära någon att göra så. Alla lär sig liksom att hålla foten tät och komma ner tidigt. Det pratar jag om. Men när de kastar 80-85 meter och de kommer ner med höger fot sent, så givetvis har det väldigt liten betydelse. När du kommer till en viss nivå, så måste du, det kan ju inte vara att du kommer ut så här eller sådär. Så du måste ju göra bästa rörelsen. Men tanken är ju det liksom att kastar du med en teknik som är på hastighet, så kommer ju aldrig slägan vara långt bakom dig. Du har rotationshastighet bara, det är så du kastar. Slägan är i princip här hela tiden. Den kommer aldrig försvinna härifrån. Så du kastar bara på rotationshastighet. Vissa kastar ju väldigt långsamt då. Första svängen väldigt långsamt så här. Och sen så kommer de in så här då, va. Och sen så accelererar de släggan hit, och sen så går det långsamt, och sen så här, och så lång, va? Så det är lång dubbelsport, kort singlesport. Men det är ju helt annat kast. Det är som, jag vet inte om ni är som kulstöting, Adam Nelson, kula exempelvis, va? Han har ju också det här liksom, sveper då med ben, så han kommer ner så här någonting, va? Och sen så ser du Reese Hoffa, han har ju noll uppvridning. Så det är också liksom specifikt för hans
kroppstyp och kvalitet, precis. Det är om man ska vända sig om, du har haft kontakt med 49 meter i många år som helst. Mm. Om du liksom var ansvarig tränare för han och skulle försöka få honom att starta 83 sen. Skulle du gå på detaljer? Nej. Det är liksom hans, okej, nu är han så pass gammal va, så han är 38, ja. Så det finns ju inte så stor chans. Men när han kastade som bäst 2001, när han gjorde 83, och jag menar, det såg ungefär likadant ut. Det var ingen större skillnad. Så du försöker förändra någonting som inte ska förändras. Det är ju liksom, jag vet inte om det var någon som hade någon konstig rörelse när hon sprang eller sånt där. Du försöker förändra någonting som det förstör deras teknik. Det blir sämre då. Så det enda som du kan förbättra det är rotationshastigheten och släggans hastighet och radien. Så hur kan du förbättra det? Du kan inte förändra liksom någonting annat. Det är redan för sent. Det är som om någon skulle komma till dig. Som när Koji kom till mig och ville att jag skulle hjälpa honom med träning. Jag kan inte förändra hans teknik. Han gjorde 85 meter. Så du måste ju försöka förbättra det som han redan är bra på. Så du försöker förbättra saker som han kanske inte har tränat så mycket på innan. Men principen, tekniken, är ingenting som ska förändra. Om du kastar, som kanske Mattias då kastar 76. Om jag ska ta honom då va. Så det som jag skulle förändra är ju inte tekniken, utan det var liksom, jag skulle försöka öka radien och försöka öka accelerationen genom att få mer rytm i kastet. Och så han accelererar mer så här va. Och hittar då liksom, så att du vill ju bygga varje sväng på nästa sväng om man säger så va. Så första svängen jobbar du så mycket, så jobba lite mer nästa sväng, lite mer. Utan att ändra banan på släggen. För svårt du, det är som alla har haft en jävla boll på en pinne med ett rep. Och så i början så sätter du igång den så här och så går den. Och sen så kan du bara göra så va. Och den går fortare och fortare. Men sen så helt plötsligt så kan du inte röra handen fortare. Så gör du någonting och helt plötsligt går den saktare igen. Så vad vi ska göra med honom då, det är ju bara se till så att det accelererar lite mer i varje sätt. Så och kanske du försöker förbättra ytterlägena lite då. Typ när släggan är i högsta banan så vill jag att han ska vara lite djupare här kanske. När släggan är i lägsta punkten då vill jag att han ska ha lite mer vikt bakåt. Men annars finns det ingenting förändrat. Slappna av. Men det är ju liksom att man försöker plocka kastet härifrån ner i ben och höft. Men det gäller ju alla liksom, att du försöker få bort allt det här överkroppen och sånt här och bara få ner det i höft och ben. Så ingenting händer här liksom. Så förändra det när du ska göra mellan 14 och kanske 18-20 år. Just det där. Men det var vi pratade om innan då som vi har gjort lite grann sådana här clinics och så i USA. Och man visar då liksom svängarna typ då. Så vi visar, vi säger 1, 2, 3. Så svängen blir ju 1, 2, 3. Så det försöker vi jobba på då. Så 180 grader, foten kommer upp, så kommer ner. Och då kör de så här då, 1, 2, 3. Och de kör så. Och de som de aldrig kastat innan, de är okej. De som kastar 60-65 meter är de som är sämst. För de kan inte göra det liksom. Så sådana saker måste vi göra. Och så vissa specialövningar då som kanske utvecklar känslan av att du kan ligga på i kastriktningen då. Jag har massa övningar som ska visa som vi körde oss. Som just det här med vi hänger slägge på ett bälte och kör med vikt. Så du ska känna att tyngdpunkten förflyttar sig bakom. Om du inte känner det, då är det väldigt svårt att veta när du kan ligga på. Om du drar i armarna så är det väldigt svårt att ligga på. För då måste du ju justera här liksom. Om du drar in här så måste du göra så också. Så
Det är väldigt svårt då. Så det viktigaste är att få bort allt det här. Och bara få släga. Så i början så är det ofta att man kör sån här grejer runt. Och sen då försök uppgöra. Och de som försöker, om du plockar upp en kille och säger jag vill att du ska kasta slägga, så det första du ser, det är liksom de försöker kasta hårt. Och de har svårt att tänka att du låt bara liksom slägga, släpp ut slägga bara. Det finns ingen anledning att hålla i den så här. Men det, så det blir ju ofta de sakerna som måste fixas först. Men när du väl har förstått det liksom då. Jag vet att Nemeth, Ungran, han ungerska tränaren, han körde ju alltid som de yngsta. De drog mycket så här liksom, armarna och så han har två så här 5 gallon, så det är 20 liters plastburkar full med sten. Så de fick bära dem fram och tillbaka över fältet. Och efter ett tag så blev det så trött så. Och så alla remmar som han satt fast och så de kunde inte släppa dem. Så slut så blir det så trött i axlar, så blir det så. Så det var inte så mycket du kunde göra då. Så samma sak liksom, tankegången då, att du försöker slappna av detta. Ja, alltså jag vet inte om det är något annat som ni tänker på när det gäller det här. Så vi... Om Koji hade kommit till dig när han var 17 då? Han tränade med sin pappa fram till, hans pappa är väldigt duktig, han var ju också, han kanske 70, jag tror han gjorde 77, kanske 76 vill jag i alla fall, tävlade 3 OS, vann 15 eller 16 japanska mästerskap och tävlade fram till, han var 39 år sedan. Är det någonting du önskar att de hade gjort tidigare i karriären? Du antyder lite grann att det var gilla läget för att de är för gammal ändå liksom. Det är liksom, det är sådana saker som hans bästa resultat när han kom och började träna med det här, så hade han ju redan gjort sina bästa resultat när det gäller skivstång, löpning, hopp, så han var ju liksom på väg ner och så liksom. Så i princip så tycker jag det är mer intressant att träna honom nu, för det är mycket svårare att träna nu. För nu, så när han var ung så var det bara att köra på han, oavsett vad du körde så skulle han bli bra. Du skulle inte, om du hade varit inblandad när jag var 17 år, du skulle inte försöka få honom att sätta ner högre foten tidigare och så? Nej. Jag tror jag kommer ihåg första gången jag hade tanken med just det att få din höger fot. Så jag pratade med Yuri Tam. Han gjorde också 84, runt 84,5. Och han har ju liksom sämsta högerfoten. Till och med sämre än Micke Sundberg. Men han är ju världens alltså helt, om du tittar när han, det finns många kast på honom på YouTube och sådär. Och hans högerfot, det, han kommer ner så. Och jag frågar just det liksom, så försöker du jobba på högerfot? Så sa han, you work on your right foot. Så han ställde sig så och tittade, så which one? inget som helst intresserad. Men det som var intressant med honom då liksom, och han har så jävla dålig högerfot, vad är det som är så jävla bra? Men det är ingen som liksom har funderat på vad det är som är bra. Så vad var det som var bra med honom? Det var han jävla bra bana, och sen så hade han ett jävla tryck i kastriktning. Så kanske bättre högerfot, men någonting annat som blir sämre då. Det är liksom olika krafter beroende på vad du försöker utveckla då, va. Så en sån som Koji, om du tittar på honom då, va, och du ser liksom han gjort 3,75 i stående längd och såna här grejer då, va. Och han har liksom väldigt smala höfter, väldigt smal midja så här då, va. Och så är han stark, ganska stark. Så han är inte stark i benen, men han är stark i frivändningar. 195 har han gjort frivändning som bäst. Så när du tittar på hans typ av kroppsbyggnad jämfört med mig och Kjell då, är helt annorlunda. Liksom. För jag är ju liksom jag är mer som kvadrat om man säger så. Så för min del så här är inga problem alls. Liksom.
den här positionen. Jag är stark knäböj, jag är stark i. Men han, det finns ingen chans att han skulle kunna göra så. Så han kastar på hastighet. Han är väldigt snabb, explosiv. Så rotationshastighet är så viktig för honom. Så om du har hög rotationshastighet så givetvis är det svårt att få ner höger fot tidigt. Om släggan aldrig kommer bakom där så är det svårt att få ner höger fot tidigt. Men om han hade varit långsam så hade det varit annorlunda. Jag tror om du tittar på folk när de kastar. Det är ett par filmer på internet som har Litvinov när han kastar. Jag tror han gjorde 84 meter på en tävling. Och han sätter ner höger fot så här liksom. Men han har nästan ingen kontakt med höger fot överhuvudtaget. Och han gör ingenting med det. Det händer ingenting. Han sätter bara ner den så här liksom. Men han gör ingenting. Så tanken att du sätter ner höger fot och trycker. Det är liksom, det gör du inte. Du tror att du gör det och du försöker tala om för folk att göra det. Men i princip så, du sätter ner höger fot och sen flyttar du tungpunkten åt det hållet. Men hur mycket kraft du utvecklar här, det är väldigt lite. Det enda anledningen du måste sätta ner höger fot är alltså att du kan flytta tyngdpunkten lite mer över på vänster sida. Men du gör inget speciellt med det. Det betyder inte att du inte kör övningar när du jobbar med den och så. Men när du tittar på det så är det väldigt lite markkontakt. Tiden på markkontakten är sån så att du, jag vet inte, 0,2-0,3 sekund. 0,3 måste du ha i alla fall för att kunna utveckla 70-75% av maxstyrkan. 0,15 kan du kanske använda 50-40% av maxstyrkan. Och när du sätter ner foten i släggan i 3-4 svängen väldigt lite tid. Och även om du tittar på typ filmer och så och sen så läser du då när de värdena så säger jag alltid att höger fot kommer ner senare och senare i varje sväng. Så den kommer ner tidigt i första, lite senare i andra, senare i tredje, senare i fjärde, va? Och sen så kommer den upp tidigare. Så det betyder att du gör mindre och mindre ju snabbare du går. Så igen så det är liksom, det är svårt. Jag kommer inte säga att det är dåligt att sätta ner den tidigt, men jag tror det är överreklamerat hur bra det är att sätta ner den tidigt. Så, även sådana som sätter ner foten tidigt har väldigt dålig släggbana. Så jag menar, det är ändå släggbanan som måste vara det viktiga. Så titta inte så mycket på personen i sig själv. Du kan titta på armarna lite grann och så. Men om banan är bra och du ser att banan kommer ut på vänster sida och sådär, så är det i princip bara hur kan du öka hastigheten på släggan i varje sväng. Istället för att försöka ändra på teknik och så. Det är väldigt svårt. Det betyder inte att du inte kör övningar utanför släggringen som försöker jobba med och sätta ner höger fot och you know, du kör olika övningar där du jobbar på det. Helt okej. Men just i själva kastet, att du koncentrerar dig på det, det tror jag. Jag tror det är, du jobbar för mycket på detalj. Så om jag hade haft honom från början så jag tror jag skulle nog kört väldigt likadant. Han körde ganska traditionellt när han var yngre liksom. Körde olika kastvikt, körde många kast, körde mycket sådana grejer. Jobbade på mycket på detaljer och så. Känslan som han har jämfört med de som kastar idag, han har ju betydligt mycket bättre känsla för släggen. Hur gammal var han när han började kasta på det? Han körde judo, men han började kasta som 15-16-åring high school. Men han kastade lite grann även när han var. Jag träffade honom 1984. När jag tränade med hans pappa, då var han 12 år. Och då kastade han lite slägare.
Det finns ju någon sån här YouTube-film på honom när han är 10-12 år. Ja. Kör med baseballträ och roterar. Jo, han kastade. Men jag menar, han höll på med, han kastade spjut, körde judo. Han höll på med, ja, som vilken annan som helst. Så vi ska försöka få kontakt med honom imorgon eftermiddag vid 3-tiden eller något, så ska vi försöka köra FaceTime på, så ni kan fråga saker och sådär. Han är i Monaco, det är just nu på IAAF. De har ju sån här 100-årsjubileum, så han måste vara där, annars har han kommit hit också. Så det finns väl, jag tror de som skulle kunna utveckla teknik, kanske damerna, tyska damerna, skulle kunna kasta annorlunda och kasta längre. Annars så, det är svårt att förändra, liksom. Väldigt svårt att förändra. Speciellt när det inte var förändrat när de var unga. Så just det liksom att kastningen, jobba på banan och sen köra många övningar som försöker jobba på höften och sådana saker. Specialövningar, specialstyrka, ta bort överkroppen. Så vi ska försöka köra sånt, lite sånt imorgon, på träningen imorgon. Men jag tror det är viktigt först, liksom, speciellt för alla som, Sverige har aldrig haft så bra slägar som de har nu. Så först och främst så betyder det att de aktiva är väldigt duktiga, bra talang, och sen så måste det vara bra tränare också. Problemet, jag tror det finns i Sverige, det är liksom att när jag och Kjell slutar, och även när jag kastar, höll på som mest, så jag har ingen som helst känsla riktigt för hur det gäller att träna och så. Som våra träningspass, jag tänkte vi skulle ta 10 minuter, så ska jag gå igenom lite grann vad vi gör innan träningen, vad vi gör efter träningen och vad vi tänker på och sådana saker. Jag tror det problemet är att du bara går in och kastar då liksom. Du kör 50 kast. Hur långt kastar du nu? Jag gjorde 70 idag på träning. Och så frågar jag, vad var sämsta kastet idag? 58. Så då är du god för 60 meter på tävling ungefär. Men du tror att du gjorde 70 på träning idag, så du är god för 72 på tävling. Om du står på och vilar lite. Men sanningen är nog att du är god för 60. För du har alldeles för många kast på 58 till 60 meter. Så om du har pers på 70 meter på träning, så får du aldrig göra kast som är 10% under din pers. Det är precis meningslöst. Så det betyder att om du gör 70 meter som bäst i tävling, att du kastar 63 meter och uppåt. Det behöver inte betyda att du gör 68 på träningen. Men, och sen så bör det inte vara mer än högst 3 meters skiljan mellan sämsta kastet och bästa kastet. Om du kastar mer än 3 meter mellan bästa och sämsta, då kastar du alldeles för hårt, för din teknik faller sönder. Så försök att hålla, som nu snackar mycket om Alex, varför han tränar och så, men jag tror det är bra. Att han just nu tekniskt sett, så för att han ska kunna utveckla sig, så måste han ligga på en viss nivå. Det kanske inte är den nivån han vill ligga på nu. Men om han inte ligger på den nivån, så kommer han inte kunna förbättra sin teknik till sommar. Om han försöker kasta för många hårda kast, så kommer han aldrig kunna utveckla sin teknik. Så du måste lära dig rytmen av kast. Du måste lära dig att första svängen, andra svängen, tredje svängen, fjärde svängen, att du bygger hela tiden. När du känner att det går lite bättre i varje, så starta inte fortare i första svängen, avsluta snabbare i fjärde svängen. När du kan avsluta snabbare, så kan du öka hastigheten lite i tredje svängen. När du kan göra det, så kan du öka hastigheten lite i andra svängen. Ni som kastar så väldigt mycket kast så här på träningen. Och de där dagarna har inte gått bra, det är inga problem. Men de dagarna har allt gått dåligt. Det har aldrig varit så. Det var det också. Alltså, ni kämpar igen alla. Du menar personligen, eller som Koji? Hur gör man så här? Så Koji, vi har tränat tillsammans 8 år. Han har haft 15 dåliga kast på 8 år. Ja. Han har gjort... För din egen? Ja. Den här känslan här en dag när det går dåligt. Så kommer lägga av... Men det får inte gå dåligt.
Okay, men för då det är det fel på din, ja. det är fel träningsprogram. Okay. Så antingen är det fel på träningsprogrammet eller så är det fel på träningsplaneringen som du gjorde den dagen. För du kastar på fel kapacitet. Du kastar med fel vikter, du är någonting som du gör fel. För din kropp gör inte vad du vill att din kropp ska göra. Jag har ingenting med någonting annat att göra. Det är bara det att du har inte utvecklat din teknik tillräckligt mycket så att du kan kontrollera den på träning. Det betyder det att du har kastat på en nivå som du inte är kapabel att göra. Och oftast är det liksom, om vi kastar långt på träning ändå. Säg om jag har en kille som sätter träningspass idag. Vad ska han göra imorgon? Imorgon så vilar han imorgon. Kanske vila 2-3 dagar. Vila. Och sen så börjar han kasta lätta kast, känsla. Och jag vill inte att han ska kasta max. Han ska inte försöka sätta nytt pass förrän kanske om en månad. Problemet är att ni kastar pärs idag och sen försöker du kasta ytterligare pärs imorgon. Det går, det fungerar. Så som du frågade innan, vi har haft 8 år så har han gjort 18 dåliga kast. Och han har gjort kanske 12 maxkast på träning. 15 maxkast under 8 år. Så anledningen, han är väldigt duktig på att kasta bra. Det är på grund av att han kastar bra på träning. Jag var väldigt bra på att kasta dåligt. Så jag kastade väldigt dåligt på träning. För jag tränar på att kasta dåligt. För jag kastar många dåliga kast på träning. Så om du kastar många dåliga kast på träning. Så hur kan du då räkna med att du ska kunna kasta långt? Om du gör 58 meter på träning och sen får till ett kast som är 65, då kan du inte tro att om du vilar 2 dagar att du ska kunna göra 67 på tävling. Det är liksom orimliga krav. Du måste tänka, du måste hålla dig inom din, det finns ingen anledning, utan du första tävlingen på året så ska du göra ett kast som du har gjort på träningen. Istället för att försöka kasta längre på den här tävlingen, försöka kasta alla kasten lika långt. Sen nästa tävling försöker du kasta 5 kast lika långt som förra tävlingen och kasta 1 kast kanske 1 eller 2 meter längre. Nästa tävling försöker du kasta lika långt igen, kanske 2 kast lika långt. Annars har du liksom, om du inte kan kontrollera vad din teknik gör på tävlingen, hur ska du kunna tävla på en stor tävling när det är mer nervöst? Så första träningskastet måste vara inom 10% av ditt personliga rekord. Så om du gör 60 meter som bräcks på tävling, så kan du inte gå ut på träningen och kasta 45 meter första, 48 meter andra, 52 meter tredje. Och sen efter 50 kastet så är jag uppe i min... Jag kastar 5 kast innan jag kommer igång. Då betyder det bara att du måste göra något annat för att värma upp. Så när du går in i ringen för att kasta slägga, så måste du kunna kasta slägga. Annars så lär du dig bara att göra 5 dåliga kast i dag. Varför kastar du de här 15 kast eller 10 kasten på en nivå som är kanske 70% av din max? Vad finns anledningen till det? Det måste finnas en anledning till vad du gör på träning. Om det inte finns någon anledning, så är det lika bra att sitta hemma. Om du tränar, så betyder det att du måste vara där för att försöka utveckla någonting som du har sett dagen innan, eller veckan innan, eller månaden innan, eller på sista tävlingen som du försöker förbättra för framtiden då. Så om du går ut och gör 10 kast som är på 45 meter när du kraschar på 55, så kommer inte det kunna utveckla dig någonting. Så det är liksom tanken bakom träningen är att försöka kasta långt på tävling. Om du försöker kasta långt på finkampen eller SM, så finns det ingen anledning att kasta långt i maj. Du måste ha ett mål för SM.
eller finkampen då, eller OS, eller VM, eller junior-VM, eller junior-EM då. Och ditt mål, och ditt mål är att göra 70 meter på junior-VM. Vad behöver du, och junior-VM är 1 augusti. Vad behöver du kasta på träningen 2 veckor innan junior-VM för att du ska kunna kasta det? Vad behöver du kasta 4 veckor innan, 8 veckor innan, 10 veckor innan, 12 veckor innan? Om du vill kasta 70 meter på junior-VM i augusti, varför kastar du 70 meter i maj? Det enda anledningen att du kastar 70 meter i maj är för att du kommer kasta 76 meter på junior-VM. Men om du kastar 70 meter på junior-VM också, då är det ju något som är fel. Då har du tränat fel mellan maj och augusti. Eller så tränar du fel fram till maj. Du måste ju försöka. För det första så måste du lära dig att kunna utveckla din träning så att du kan bygga på det som du försöker jobba på. Och sen så måste du kunna lära dig att bli redo för en tävling då, om du ska ha junior-VM eller vad det nu är om 3 veckor. Vad behöver du ligga på då 3 veckor innan? Hur lång tid tar det innan du kommer i toppform? Hur många träningspass kommer du ha under de närmaste 3 veckorna? Hur många kast kommer du göra varje dag? Hur långt kommer de kasten vara de dagarna? Vad för vikter kommer du ha vid skivståndslokalen? Du kan ju inte sitta på bussen till sista passet på junior-VM och jag frågar, vad kör ni idag? Vi får se hur det känns när vi kommer hit. Hur känns det när du ska tävla? Får se hur det känns. Alltså skit, jag i tävling. Du måste ju ha redo att tävla. Så tanken är att du måste planera träningen och sen måste du följa träningsplanering. Om du inte följer träningsplanering, hur kan du planera för nästa år? Hur kan du planera för nästa träning? Träningsplanering är ju sån som i och för sig så finns det vissa saker som du kanske måste bryta då. Om du har ont någonstans och det står att du ska göra så och så, då är det ganska meningslöst att göra det. Så du måste ju ha lite flexibilitet då i träningsplanering. Men i princip så, om du kastar 70 meter i maj och du kastar 70 meter i augusti och 65 meter i maj och 64 meter i augusti på junior-VM, så någonting måste vara fel. Vad var det som gick fel? Och om du inte vet vad det är som gick fel, så måste du försöka analysera det och du måste komma fram till vad du gjorde för fel. Och sen så måste du veta, ja. Jag tänkte bara fråga, hur känns det banan efter Kogge när han ändrar vikter? Byttar han så mycket liksom, eller? Han kör bara med tävlingsvikt. Han tränar aldrig med andra vikter. Okay. Men i princip så ändrar sig banan lite grann, så det är också personligt det där, just med hur tunga vikt kan du kasta med och så. Och det är ju också det där, det är en bra fråga egentligen, för det är den frågan som är viktig. Jag anser att om du inte kan hålla släggbanan med vikten som du kastar, så kastar du med fel vikt. Kastar du med, så du letar hellre vikt på en bra bana och sen försöker starta rätt ut efter. Så kan jag kontrollera den här vikten, kan jag kontrollera släggbanan med den här vikten, så kan jag träna med den här vikten. Men om jag har en tyngre vikt och släggbanan förflyttas för mycket, så är det fel vikt. Det fel vikt eller fel längd va. Många som inte kör med tunga vikter. Han kastar mycket på känsla, va? Känsla och hastighet. Så han måste känna slägen, han måste få bra känsla. Och vi tycker det ger liksom ingenting att kasta med andra vikter. Vi har liksom inte, han har gjort det innan och så, men det ändrar känslan i kastet mycket. Och därför så vill han inte göra det. Så han anser att, eller vi anser att den här perioden i hans träning, när han är så pass gammal, så enda utveckling han kan göra, det är att utveckla
teknik utveckla kraften som man redan har. Inte försöka skaffa ny kraft. Så om du är äldre då så måste du försöka bli bättre på att utveckla den kraften du har istället för att skaffa ny kraft. Kanske är lite lättare att explanera så. Så om han hade varit yngre, eller yngre kanske kastar mer olika vikter. Men även där liksom, du måste komma ihåg att många av de här träningsplaneringarna som Bondarchuk, jag vet inte om du tänker på hans, you know, han snackar om 9 kilo är så perfekt vikt för släckhästar. Men många av de här sakerna, det är ju liksom statistik som de gjorde under 80-talet, 70-80-talet. Och det är lite svårt att bedöma hur den statistiken skulle varit idag om den hade gjorts. Så det är lite olika förutsättningar. Så det är svårt att säga. Jag vet Litvin, han tränade mycket med Bondarchuk under 70-80-talet. Men hans son kastade nästan bara lätta slägg. Så han kastade mycket 6,2-6,7. Han kastade inte så många tunga slägg. Så. Alla, det är väldigt personligt det där också. Tyskarna kastar mycket tunga slägg. Men de har alltid kastat tunga slägg. Så ja, du måste titta på banan för att bedöma vilken vikt du ska kunna kasta med. Men om du är yngre och så, tror jag det är viktigt att kasta med bra teknik. Och sen snabbhet då. Så även där så, jag vet inte hur mycket... Inte det att du inte förbättrar dig genom att kasta med tyngre vikter. Men om du gör 65 meter i slägga på här sidan och kanske 62-63 på damsidan. Så de enda vikterna jag skulle köra med där, det var ju lättare vikter än tävlingsinskott. När jag kommer upp och gör 70 meter på damsläggan och kanske 73-70. I fyra med herrarna, då skulle jag börja tänka på tyngre vikt. Jag skulle nog, de enda tyngre vikterna kör det på kort varv och normalt sett bara 2 svängskast. När det gäller alla andra som typ, jag ska visa liksom lite träningsprogram. Så jag gjorde ett träningsprogram för folk som de har tränat släga 2-17 år yngre. Tränat slägga 4 år, 19 år yngre, tränat slägga i 5 år, 21 år yngre. Så bara i princip kanske hur jag skulle lagt upp idag. Så jag visar lite det. Men det är väldigt lite tyngre slägga. På damsidan tror jag det finns väl några pass på 4,5, kanske 5 kilo för de äldre tjejerna. På här sidan är det liksom väldigt... lite 8 kilosläge. För du måste kunna kasta längre för att du ska kunna... Det är många andra saker som jag tycker du ska kunna utveckla innan du tar det steget. Liksom. Jag kastar, när jag börjar kastlägga kastar jag mycket med 7 kilos. Som 15 år. För det fanns inga andra släge och alla körde det. Men jag gjorde som 16 år. Jag gjorde 53 meter med 7 kilos. Och 56 med 5,5. Så det var ju helt kass. Det skulle i alla fall vara 10-12 meter minst. Så jag har aldrig något speciellt bra med 6 kilo. Så jag tror det är viktigt. Och sen då att jag var duktig med tunga slägen, men jag var inte speciellt bra med 7 kilo eller högre heller. Men med 8 kilo ska jag långt. Jo, men om du ska tävla med en lätt slägga så betyder det ju inte det att tekniken blir bra med en lätta slägga. Så i och för sig så du kan lära dig någonting med ett redskap som väger mer bara för att det förflyttar sig långsammare. Men samtidigt så är det ju då målet är att kunna kasta med en snabbare hastighet för att kunna kasta längre. Så då skulle jag hellre lära mig att kasta bra med en lätt slägga. I och för sig är det svårare att kasta bra med en lätt slägga. Men någon gång måste jag, säga om jag är 18 år och har gjort 65 tjejerna 64 meter med 4 kilos.
Så jag är 18-19 år. Och nu vill jag kasta 75 meter. Så jag måste kasta med en slägga som kan göra hastigheten och gå 75 meter. Och vad är det för vikt då? Så om du gör 65 meter med damernas slägga, vad är det för vikt som du kan plocka upp som gör att du kan kasta 75 meter? Kanske 3 kilo slägga. Jag vet inte vad det är. Ni vet kanske vad det är för skillnad. Vad gör du med det? 74 med 3 kilo. Ja, så säger det kanske då 1 kilo för damerna i 9 meter då. Så jag måste någon gång kunna kasta 75 meter. Så jag måste kunna ha den hastigheten. Då måste jag kunna träna med en slägga som har den hastigheten. Så i principiellt så skulle jag kunna säga att jag kommer bara kasta med en slägga som går 75 meter. Så börjar jag kasta med 2,5 kilo slägga. Efter en månad så gör jag 77. Då höjer jag vikten med 2 hekto. Och kommer tillbaka till 75. När jag gör 77 höjer jag vikten med 2 hekto till. Så varför skulle jag inte kunna träna så? För målet är dock att kunna kasta långt. Då måste du rotera fort. Du måste ha viss teknik och så vidare och så vidare. Så på här sidan så är det väldigt få som kastar med 6 kilos. De vissa lätta slägg kanske 6,5-6,7. För 6 kilos det är för lätt då. Det har ju liksom ingen transfer of training till 7 kilos. Men på damsidan, som ungdomssidan, så vet jag att många, även yngre öststater, så kan kasta mycket lättare slägga. Jag tror det är viktigt att kunna kasta en slägga som går 80 meter om du är här sidan och damsidan 75 meter. Oavsett vilken nivå du håller den. För det är den hastigheten som du förhoppningsvis ska kunna hålla när du väl kommer upp till den nivån. Så det är väldigt svårt att köra med en tyngre slägga som minskar hastigheten så mycket. Så helt plötsligt så blir det svårt att hålla släggans bana. Så det kommer tillbaka i princip samma sak. Men anledningen att du kastar 62 meter med damsläggan är på grund av att din släggbana är dålig. Är redan dålig. Så om du höjer vikten på släggan så kommer det kanske bli ännu sämre. Så bara för att det ser bättre ut, vi kommer tillbaka till samma sak då, att det såg alltid bra ut när jag kastade tung slägga liksom. Men det hände inte så jävla mycket. Så till slut så blir det för tung då. Och då det ser bra ut, men banan på släggan blir aldrig bättre. Känns bättre, men släggbanan blir aldrig bättre. Så man lurar sig lite där, men det är många som kör så det är inget fel på det. Det är bara min princip i mål liksom, att du ska köra med en slägga som reflekterar resultaten som världseliten kastar. Kanske inte när du är, även när du är junior. Som Eleni, hennes juniorvärldsrekord, vi säger det, jag vet inte vad det var, 72 meter något där va. Så hon kastar med en slägga som hon kan kasta 72 meter. Ja. Och sen om det är 3 kilos eller 3,5 kilos. Nästa år så blir hon senior då va. Då måste hon kasta lite längre. Och då får hon fortfarande behålla 3 kilos lite grann. Och så som Mattias då. För han så kastar med 6,25-6,5. Det blir hans lätta slägga. Men jag kör under hösten, kör jag alltid mycket i lätta slägga. Första veckan, två veckorna av min träning kör jag 4 kilo. Tills jag kunde göra 90 meter på träning. Och sen så kör jag 5,5 till jag gjorde samma. Och sen så kör jag 6 kilo. Så det tog kanske 2 månader för mig innan jag började plocka upp slägga som vägde tävlingsvikt. Och jag tror även idag. Mycket teknikträning på hösten med lätta slägga. Men det är mycket svårare. Men det är också det. Det är just det med koncentrationen. Och du måste kunna lära dig och förbättra träningsresultaten och tekniken på träning genom att ha bättre träningsplanering.
alldeles för dålig träningsplanering, alldeles för dålig koncentration på träningen, alldeles för amatörmässig träning. 100% är det största problemet i svensk friidrott. Och det är inte det att det är dåliga kunskaper på träningen. Det är bara att det är liksom, det finns ingen att titta på. Det finns ingen som kör på det sättet. Men om du inte är supertalang, så enda anledningen att du kan bli bra, det är om du har 100% koncentration på träningen. Annars så blir det ingenting. Och det behöver inte betyda att du kommer bli bäst. Oavsett om du är villig att gå ut och träna 5-6 gånger i veckan och din tränare kommer dit liksom, så är det liksom, det är dålig respekt och inte, det måste vara lite jävla annan, annars så är det. Min dotter, jag har 3 tjejer, yngsta är 16, en är 18, en är 20. Men min mittersta tjej, hon var väldigt duktig i basket, spelar mycket basket. Jag tror hon var 15 år eller någonting, så vi åkte på basketturnering. Och på helgen någonstans liksom. Så, och hon spelade så dåligt i matchen liksom. Mycket sådär, och jag menade, okej, ibland spelar hon dåligt kanske. Men så efter matchen så hade de en match på eftermiddagen igen då. Så det första saken hon sa liksom, när de blev klara med att snacka med tränaren och så jag kom ut så sa jag, vad ska vi göra nu? Så sa hon, daddy, I want to go shopping. Så sa jag liksom, it looked like you were shopping in the game too. Looks like you were already thinking about it. Och då blev hon väldigt ledsen då och började gråta. Så liksom. Så sa jag, samma sak sa jag liksom. Så sa jag det till henne att om du vill att jag ska åka hit och titta på dig, spela basket och så. Jag älskar att åka och kolla när jag spelar basket och så. Men om du är så jävla disrespectful och du inte satsar allt på matchen. Det är inte bara disrespectful till din tränare, till dina andra medspelare i laget och till de som kom hela vägen hit och tittade på dig. Jag menar, det spelar ingen roll om du vinner eller förlorar, men du måste liksom 100% satsning, annars är jag inte intresserad liksom. Du kan förlora med hur mycket som helst, men om du inte försöker ditt bästa, om du inte gör ditt bästa, så då finns det ingen anledning att syssla med det. Även om du bara tränar 2 gånger i veckan, du tycker bara det är skoj och så, men det är mycket skojare om det går bra. Måste vara mycket, mycket mer professionell träningsplanering, anledning vad du ska göra kast liksom. När du plockar upp slägaren i ringen, du får inte göra dåliga kast. Det finns ingen anledning att göra dåliga kast. Du kan göra ett dåligt kast. Men när du har gjort det dåliga kastet, så kan du inte göra ett dåligt kast till. För då är det något, då tänker du helt fel. Du måste hela tiden ligga på den nivån så att du kan hålla tekniken. Du gör ett dåligt kast, då måste du plocka ner nivån så att du får känslan tillbaka. Och sen så kan du plocka upp den igen. Och det är hela tiden så här liksom. Träningen måste vara så här hela tiden. Så. Men jag vet inte vad klockan är nu. 4. Så vi tar en 15 minuter, 20 minuter eller 15 minuter paus och sen så ska vi träna lite och sen så vi ska filma lite och sen så eventuellt vi ska snacka lite efter träningen, sen käka middag och sen ska vi träna lite till igen. Det är så här då Mattias att vi har mellan morgonen, va? Ja just det, ja. Där uppe vid kafeterian. Det är inte som om man vore aktiv. Men så vi har mycket.